Så där har jag lust då. Är det en illusion du ska göra? Nej, det är ett stunt. Det är ett stunt du ska göra? Ja. Akkurat, ja. Så mig kan egentligen vara lite nervös nu. Jag kan vara det, i varje fall. Du, jag tror bara vi säger att vi sätter igång. Varsågod, Gunnar. Tack ska du ha. Idiotiska är sånt. Faktisk reist fra Vokse for å gjøre det. Det er klart du skal få ja.